Oskar Lewicki, MFF vinner med 3-0 till slut mot Kalmar. Men vad hände egentligen i första halvlek? Nej, det var väl inte den bästa jag direkt. Slarvar i passningsspelet, slarvar i försvarsspelet och har svårt att hålla bollen uppe helt enkelt. Får någon chanser men inga jättefarliga. Men i andra så går vi ut och ändrar på det. Men vad beror det på att det blir så här i första halvlek? Jag tyckte det kändes väldigt energilöst. Ja, nej, jag vet faktiskt inte vad det beror på. Det kan bara spela och gå till sig själv liksom och svara på. Jag själv tycker jag gör en bättre andra halvlek också. Så det, men det är vissa saker som inte stämmer. Det är felpass och det är, ja, man kommer fel in i vissa situationer och så vidare. Men ja, det får vara spelare rannsaka sig själv helt enkelt. Hur viktigt var det här med tanke på det som väntar på onsdag, att ni trots allt inte bara vinner men att ni kanske ändå visar någonting annat i andra halvlek när ni gör ett par riktigt fina mål? Mm, nej, men det är såklart skönt. Jag menar, det är härlig boost inför onsdagens match. Det är inte mycket dagar mellan matcherna, så det är bara att ladda batterierna och vara så fräscha som möjligt stress. Du sa ju i Stockholm att du hörde inte buropen under landskampen, för du tänker inte fel i sånt. Nej. Märkte du att de burade i första halvlek här? Nej, faktiskt inte. Burop hör jag inte. Jag hör ibland när de är glada och så här, men nej, jag vet inte. Man märker inte av buropen faktiskt. Ja, för just alltså, supportrarna blev väl väldigt viktiga på onsdag, och just därför är väl också den här att de får vi hem en andra halvlek som är bättre. Ja, precis. Ja. Förhoppningsvis har vi mjukat upp dem lite närmare andra halvlek tills på onsdag, så då kommer de glada hit i alla fall. Okej, tack så mycket Oskar Lewicki. Tack. Marcus Rifsenberg, vi tar det här baklänges tror jag. Du fick avsluta med att sätta en riktigt fin frispark på Kalmar. Mm, det var härligt. Jag har inte stött så många frisparkar här, så det var skönt. Nu har du satt någon tidigare? Ja? Nej, tror inte det. Behövs det lite sånt här på självförtroendet? Du har ju haft mycket chanser, men du har inte fått göra så mycket mer. Nej, frispark är alltid skön. Alltså, det var först och var ännu skönare när jag haft så mycket chanser som jag hade. Många härliga, bra timing på många nickar, både hörnor och frisparkar, där jag inte fick till det riktigt. Så att det kändes som att vara på gång hela matchen. Ja, det blev alltså 3-0 mot Kalmar och frisparken var 3, men ettan var, som du kan säga, kommer efter väldigt många chanser. Öppna lägen i mitten, eller fick du bra inlägg? Ja, nej, det var inget inlägg. Det var nej, men jag tänkte tidigare, alltså mycket fina inlägg. Nej, det var fina inlägg och vi skapar mycket, speciellt i första när vi kommer runt när jag hjälper till på högerkanten. Och sen kommer vi loss på andra kanten med Tobbe. Han fick mycket chanser där och kände väl som att vi hade kontroll på det i halvlek, även om vi inte hade gjort mål. Sen fortsatte vi andra och när då både Rodrich och Joe kommer in så blir det ännu mer kraft såklart. Och det är väl styrkan med den här truppen. Det är ju ingen som spelar fram dig när du smäller in 1-0 med vänster. Var det viktigt ändå att vila dem inför onsdagsmatchen? Ja, de har haft mycket matcher. Det är därför vi har truppen som vi har. För vi ska kunna gå runt på det. Och, både Tobbe och... Johan Villan, ni vinner med 3-0 mot Kalmar, men det fick trots allt en ganska svettig afton. De har en hel del farliga punkter. Ja, de är ju duktiga där. Det visste vi innan. Vi tappade boll lite för enkelt i första halvlek, inte minst. Men nu redde vi ute och tycker vi är en bättre andra halvlek. Det blev väldigt stor skillnad. Vi var nog många som satt på läktarna och var bekymrade i första halvlek. Det kan jag förstå. Det såg inte bra ut. Vi dåligt bolltempo, mycket bolltapp, kom fel i positioner, så att det var, man kan väl säga att det var en match som man märkte att det var länge sedan vi spelade match, kan man säga. Så att det var skönt att få den här matchen nu inför onsdagen och jobba igenom den här och göra en bättre andra halvlek. Ja, det var ganska viktigt för er själva och kanske gentemot publik och allt att ni trots allt vinner med 3-0. Ja, absolut. Ja, men det är, jag tycker vi vinner komfortabelt ändå i andra halvlek. De har väl lite ströchanser, men jag tycker ändå vi håller i taktpinnen i alla fall från 10-15 in i andra. Sen så tycker jag inte de stack. I fredags kväll så vann Donetsk med 3-0 borta mot Kiev. Du har alltså, vi ska inte få se bilder, men vad säger du om det? Vad tror du att Donetsk ställer? Har ni hunnit se dem någonting? Nej, vi har inte gått igenom så mycket om dem än, med tanke på att vi har matcher innan dem. En Kalmar nu. Så att vi kommer ju, nu från och med nu så är det ju Donetsk som gäller. Och såklart att
det är viktigt att kolla på deras svagheter och deras, deras saker de gör bra också, så att vi är beredda på det. Med tanke på att det blev säkert en helt annan match, då du får mycket mer att göra på onsdag, var det skönt att ha hyfsat mycket idag? Ja, men det är alltid, alltså, det är alltid skönt att ha att göra när man räddar bollarna. Det är Sverige. Idag känns det bra, det är stabilt. Jag tyckte ändå att i andra halvlek att vi hade full kontroll på inlägg och allting. Det känns som att vi kom rätt, bättre i positionerna och fick bort bollarna. Så att samspelet också blir bättre i andra halvlek. Så det var skönt. Okej, tack så mycket, Johan. Tack så mycket. Också. Som kommer också in idag.